Hej, alltså vet ni vad jag tänkte ha? Jag tänkte ha en Snapchat-frågestund. Jag har klippt mig. En sidecut. Kolla! Jag hatar min lugg, den stör mig så mycket. Kan jag få ha en mussa på mig, snälla? Jag har lite smink på den, men det gör väl ingenting, eller? Alltså jag ser ut som ett ollon. När jag fick 5000 prenumeranter, då tänkte jag att då ska jag pröva på att ha en Snapchat-frågestund. Men nu har jag fått 6000 prenumeranter, så jag hängde inte riktigt med. Men jag la nyss upp på min story om den här frågestunden och alltså jag fick frågor. Ni undrar saker om mig på riktigt. Jag har fått över 30 frågor. Alltså det här är helt sjukt. Ni har gett mig frågor. Jag blir lite nervös för det här, för liksom jag kan inte förbereda mig, jag vet inte vad ni har frågat. Så när jag får en fråga, jag kommer liksom stamma och typ jag vet inte, alltså jag blir lite nervös. Det här ska gå bra, okej? Okay? Nu kör vi, första frågan. Är det fog? Aj. Är det normalt eller vad är jag nervös för? Jag vågar inte. Nu kör vi. Men gud, jag vågar inte. Vi tar väl bara någon, okej? Okay? Vi jag kommer liksom stamma och typ. Vi öppnar Moas snap, okej? Okay? vi tar den högst upp här då. Vem tycker du bäst om? Mig? Eller en historiabok? Den där frågan alltså. Jag tycker mest om dig. Hej Amanda, ifall du fortfarande är öppen snabb så vill jag fråga, hur många mobiler har du tagit sönder? För jag har tagit sönder så sjukt många. Love you. Det där var en bra fråga, ska jag vara ärlig? Lyssna, jag har aldrig tagit sönder en mobil. Det är helt jävla sjukt. Jag har fått en spricka, typ en jätteliten spricka som jag har lagat, men jag har aldrig tagit sönder en mobil. Så att peppar, peppar, ta i trä. Ja, man kan trä en vin när du testar innan det finns smink. Jag hör inte vad du sa, men någonting om smink, att jag ska testa smink. Tyvärr så tror jag inte det, hur du. I'm not a smink guru. Så tyvärr. Nästa fråga går till Elin. Vart fan är du då? Där. Nej men hejsan. jag är sjuk så jag kan inte prata, men nej. Jag skriver frågan nere för jag är där. Men gud, vad stod det? Någonting med en kändis. Om jag kan gissa på att fråga var typ såhär, vad skulle du göra med en kändis? Eller vilken kändis skulle du vilja träffa? Fan vad coolt att träffa typ Obama. Alltså fatta att ta en selfie med Obama bara. Hej Amanda, jag älskar dig och älskar dina videos och allt det där, tjofs. Men jag undrar om du kan berätta en pinsam historia. Tack så mycket, love you too. En pinsam historia. Jag ska inte dra den här historien lång, utan jag ska bara berätta vad som hände, okej? Okay? För cirka 2 år sedan, då spydde jag på en buss. Så jävla äckligt. Och nej, jag var inte full. Jag bara spydde för att jag var hungrig. Men det mest pinsamma med det här var att på bussen så var det ett helt jävla fotbollslag. Så jag satt där och var så jävla hungrig och jag bara spydde på mig, alltså på mina kläder och allting. Och så satt, alltså hela bussen, ni vet hur fotbollslag är. Alltså de är såhär, de tjoar och skimmar och bara Och när jag spydde, det vart knäpptyst i bussen. Hakuna Matata. Kommer du till Norge? Från Norge, love you. Nej men gud, Norge. Faktiskt. Eller vadå faktiskt? Nej, jag tror tyvärr inte att jag kommer till Norge. Eller jag skulle vilja åka till Norge, för jag har aldrig varit i Norge. Jag har aldrig varit i Finland. Jag har aldrig varit i Danmark. Jag har inte ens varit i fucking Göteborg. Men vi får se, kanske någon gång. Guleböj, fy fan. Varför valde du att börja plugga igen? Vilken bra fråga! För er som inte vet, vars fan ska jag vara i bilden? För er som inte vet så pluggar jag film och tv-produktion i Falun. Och det valde jag att göra för att jag tycker om att hålla på med film. Tack för mig, Tore! Hej Amanda, du är så bäst. Och jag tänkte fråga, vad är det konstigaste du har sagt till någon? Puss, puss, älskar dig. Det konstigaste jag sagt till någon? Alltså, vad har jag inte sagt för konstigt? Jag säger konstiga saker hela tiden. Jag har inte sagt något normalt till någon människa. Typ om jag bara säger hej, då blir det så konstigt. Typ för att jag är så awkward. Alltså fan vad varmt det är, oh my god. Det konstigaste jag sagt till någon är... Vill du knäppa? Nej! Min fråga till dig är, vilken är din favoritpizza? Min favoritpizza? Min favoritpizza är calzone med bea. Hej Amanda, jag bara undrar vart ditt efternamn kommer ifrån och vart du kom på Todär. Älskar din kanal, hoppas du fortsätter. Ni är så roliga då. Mitt efternamn är kroatiskt och
Tode betyder toodaloo. Jag måste med en buss typ nu, så jag är lite stressad, men vi tar en till, okej? Okay? Vem är din bästa vän och var jobbar han någonstans? Vilken var den första videon du lade på YouTube? Hur mår du en fin dag som denna? Hur trivs du på din nya skola i Falun? Gud, tyst nu! Ja, min bästa vän det är du, Axel. Och du jobbar på McDonalds, Donkey Donkey. Och ja, jag trivs i min skola, i min klass, bästa klassen. Kärlek till er. Jag kommer inte ihåg vad du frågar mer, Axel, men det var säkert en jättebra fråga. Love you! Först ska jag säga att jag älskar dig jättemycket, att du bäst på YouTube. Min fråga är, vad gör du nu i ledsen och vad gör dig glad? Och min nästa fråga är om du ska ha en Halloween-vecka. Puss, älskar dig. Oh, när jag är ledsen, alltså när jag är ledsen, då är jag verkligen ledsen. Då gråter jag, alltså jag gråter. Jag gråter ut så att mina ögon är torra och sen blir jag glad igen. Om jag kan ha en Halloween-vecka, alltså det vore så himla kul. Men jag vet inte, vad skulle jag göra då? Alltså ska jag göra typ så här små skräckfilmer eller typ, oh my god, jag borde ha det. Jag har så himla mycket i skolan just nu så att jag vet inte om jag skulle hinna med det. Men alltså jag kan seriöst försöka, för att det vore jättekul att ha en Halloween-vecka. Så vad tycker ni jag ska göra på min Halloween-vecka? Men gud, kan jag, alltså nu får jag chilla. Varför är jag alltid så nära kameran? Alltså, backa! Nästa fråga! Min fråga till dig är, vad är det bästa med bröd och vad är ditt favoritbröd? Sådär. Bästa bröd? Alltså sa du vad mitt bästa bröd är? Jag tror det. I så fall älskar jag dig, för att inte alla vet att jag älskar bröd. Jag ska visa mitt bästa bröd. Det bästa brödet, hörrni, det är originalrost. Inte sponsrad. Hej Amanda, jag undrar vilken din absoluta favoritfärg är. Älskar dig. Tack, älskar dig också. Toda, min favoritfärg är röd. Jag älskar dig mest av allt i hela världen. Fortsätt med det du gör, för du är bäst och du är så jävla rolig på sig. Toda. Oui, I love you so much. Love you too. Det var ingen fråga, va? Det var Alexandra från min klass. Varför jag gör YouTube? Vad frågan det? Jag gör YouTube för att jag tycker det är jättekul. Ja, jättekul. Ja. Hej Amanda. Jag undrar om du typ så här har velat ha tandställning eller något sånt där i den stilen. Ja. Älskar dig. Alltså vad fina ni är. Jag har haft tandställning faktiskt i gommen. Alltså inte någon sån här som syns. Men jag har faktiskt inte velat ha tandställning själv. Det är ingenting som jag har reflekterat över. Det var alla frågor jag tänkte svara på. För resten av frågorna är liksom bilder. Men jag ville ha videor, så ni skickade bilder ändå. Även fast jag sa i min story att jag ville ha videor, så skickade ni bilder ändå. Så jag förstår inte hur ni tänkte där. Hur tänkte ni där? Jag hoppas att ni fick lära känna mig lite till i alla fall. Och att ni tyckte videon var bra eller något, och sen så diggar ni min sidecut så kan ni ju leave a like. Och så får ni prenumerera. Och så får ni ha det jättebra. Toda!